شالوم شالوم بيتسب إزابير أملاخ سلام تساقانا كرسوس مسكولهم كما يتسانيحكم Hejsan Guds församling, Guds nåd och Guds frid vare med er. لو مدما خم تقول جيزي نمعالت زخون قال حيزنا نمت لو مجن نايزور حزك قال حيزنا إنا متينا زلنا. Idag kommer vi med ett dagliga ord, fast dagens ord kommer vara månadens ord. زور حزنا من تاي ورحنايو. Vilken månad är det här månaden? مخنياتو نمعالتنا زخون قال نبوكمينا نور حزخون قال كان نوتينا نعمت زخون قال كان هبينا. Och det är för att varje dag så har vi ett ord för den dagen och även för varje månad och även för varje år. إذا عمت زيا نايبزوح تصدق عمتنا عنيرة. Det här året var ett år där vi ökar i nåden. بحق لما نايزابير تصدق بتسهلنا كبزوح نجار كوسنا رينينا. Och vi har verkligen sett Guds nåd i våra liv och det har nog tagit ut oss till nästa nivå. ورح عسر تغلط دما نايمتاي ورح. Och månad december, vilken månad är det? بزح جنبكم قال إذا ورح زيا تصبونا إمنت قتل تقادلو. Och med den här månaden, det ord som ni kommer få fighta trons goda fight. إذا ورح زيا أبرختي نبرهلو ورحنا. Och den här månaden, det är en månad där vi lyser våra ljus på höjderna. سلازي إذا ورح زيا أبرخت خدوم كيهم. Så den här månaden kommer ni lysa på höjderna. إذا ورح زيا بيجيك مبرح كلا أمارات إلن. Så den här månaden, det enda alternativ kommer vara att lysa upp. تمبرح دما أبرختي. Och att lysa upp kommer vara på höjderna. مخنيات برهان ببهري وأبرختي سفرو. Och det är för att ljuset i sig själv har sin plats på höjderna. حد سب هيوت خبره تجميرو ناي برخت نابراي حجمر. Och när en människa börjar lysa i sitt liv, han börjar lysa på höjderna. مخنيات برهان كل جزء قبل علي دومت. Och det är för att ljuset alltid placerar sig där uppe. متحف قدوس إسياس سوسا. I Jesaja 60, كاب حدا خمزبل. från vers 1 står det så här. برهان كي متيو كبر اغزابير كاوتيل كيمو تنس ابرهي انه تلمات نمدري تقادم ما نزبتات يقلبهم جناخه اغزابير ابل عليخي كوت كبرون ابل عليخي كريل. Det står från vers 1 till vers 2. Stå upp och stråla, för ditt ljus kommer och Herrens härlighet går upp över dig. Se, mörker ska täcka jorden och töken folken, men över dig ska Herren gå upp. Hans härlighet ska uppenbaras över dig. Halleluja. ريهم برهان كمتيلكي كبر اغزابير كاس وتيلكي لوا. Här står det att ditt ljus har kommit och Herrens härlighet har gått upp över dig. سلازي حجي كمانم كساب لومي حيزك زنبره ነገር ሲ بتيخكي وتيخي تبرهلو غيزيخي يزبلا زلو. Så det han säger är det är din tid nu från allt som har hållit dig fången, att du ska bara lysa ut och ta dig ut från allt fångenskap. بفلاي ابنا انجلش امبليفاير بايبل كوم يلولو. Speciellt i den engelska översättningen. أبتي دحزكي دخامات كابوس وتيخي برهي إزبل. Där står det från allt det svaghet som håller dig fast, res dig upp från det och lys, står det. سلازي زور حزي كساب زور حز مانم عينت نجر نهيوتكم تسقط فترة لا خابدت أنا حك كاب أبتيخكم وتيخم أبرخت تدمكول ورحكم يب. Så den här månaden, det är en månad där allt som har hållit dig fången, allt som har tryckt ner dig, att du ska resa dig från det och lysa på höjderna. أمنيت أنا برخت خطبوريكم. I hälsosam orsak att ni ska lysa upp där. أبناي قطبا برخت خطبوريكم. När det gäller er finansiella situation, att ni ska lysa upp där. أبناي سلام برخت خطبوريكم. När det gäller er frid, ni ska resa upp er där. مانم عينت نجر نهيوتكم أخبيدو لا زنبرة أبناتو برخت خطوتيكم. Allt som har varit en tyngd för er i era liv, ni kommer ta er upp därifrån och lysa på höjderna. نعبنت بتاعنا أمانة تسقطتاتي في الطرولكم انتولو. Om det är till exempel med er hälsa, att det blir ganska stora problem ofta. انت دعا بحمام تشجور لكم. Om ni går igenom svåra sjukdomar. أبناي حمام برخت خطوتيكم. Och idag ska ni resa er upp i höjderna från det. الزمالت بتاعنا خطبلوتيكم. Och det här betyder att er hälsosamhet kommer resa sig upp. مانم عينت نجر قبل عليكم كقلبكم دتأنحة كابناتكم مبرح زتلا على نعخم مقلبك كسأني زور حس. Allt som har försökt styra er och verkligen ha fångenskap över er, med det ljus som lyser upp över er, kommer inte kunna ha sin makt längre. مخنياتو نزبره نجر كشفونا يتغلنيها. Och det är för att man kan aldrig täcka över någonting som är ljus. سلازي زوار حزيا سؤالكم هيكونكم من كتودوها. Så den här året kommer ni inte bara avsluta hur som helst. نو كابزيد ليكم نجر بتيخكم وتيخكم شاين غيركم يخم تودوها. Ni kommer avsluta den på ett sätt där ni har lyst upp från allt som har hållit er ner. سلازي أزيخم نمدما أزيخم نمبره زوار حزيا تدالو. Så var redo för att verkligen lysa upp era liv. متحف قدوس ماتيوس حموشته. I Matteus 5, كاب 10:4 خمزبل.
Från vers 14 står det så här. ንስኻትኩም ብርሃን ዓለም ኢኹም ኣብ ከረን ዘላ ከተማ ክትክወል ኣይከኣላን እዩ መብራህቲ ኣብ ቤት ዘሎ ኩሉ ከብርህ ኣብ ቀዋሚ ቀንዴል ክሰቕልዎ እምበር ኣብ ትሕቲ ከፈር ከምብርዎስ ኣይብርህዎን እዮም ከምኡ ኸዓ ነቲ ጽቡቕ ግብርኹም ርኦም ኣብ ሰማይ ንዘሎ ኣቦኹም ምእንቲ ከመስግንዎ ብርሃንኩም ኣብ ቅድሚ ሰብ ይብራህ Så från vers 14 står det: Ni är världens ljus, en stad som ligger på ett berg kan inte döljas. Och man tänder inte ett ljus och sätter det under käppen, utan man sätter det på hållaren så att det lyser för alla i huset. På samma sätt ska ert ljus lysa för människorna, så att de ser era goda gärningar och prisar er far i himlen. ሪኹም ኣብ ከረን ዘላ ከተማሲ ምኽዋላስ ኣይከኣልን ኢሉ Här står det: En stad som ligger på bergen kan inte döljas. መን ኣብ ከረን ዘላ ከተማ Vilken stad är det som är på bergen? እታ ትበርህ ህይወት Det är livet som lyser. እታ ትደምቕ ህይወት Det är det livet som lyser. ንሳ ኣብ ከረን ዘላ ከተማ እያ Det är den som är staden som ligger på berget. ንሳ ክትክወል ዘይትከኣል ህይወት እያ Det är ett liv som inte kan döljas. ዝበረህት ህይወት Ett liv som är ljuset. ናይ ከረን ህይወት ኣለዋ Den har ett liv från bergen, från höjderna. ዝበረህት ህይወት Ett liv som lyser. ናይ ልዕል ዝበለ ስፍራ ቦታ ሓዚት እያ Den har en plats där den sitter på högsta platser. ብኻልእ ኣዘራርባ ኣብ ታሕቲ ዘሎ ኩሉ ክሽፍናን ክሕዛን ኣይክእልን እዩ Så med andra ord, allt som är under den kan inte försöka hålla den eller göra den mörkt. ስለዚ ክሳብ ሕጂ ብዙሕ ነገር ከዊሉኩም ነይሩ ኸውን Exempelvis det kan ha varit många saker som har hållit er fast. ሰሓቅኩም ብዙሕ ነገር ወሲዱ ነይሩ ኸውን Det kan vara många saker som har tagit bort er glädje. ትብዓትኩም ብዙሕ ነገር ወሲዱ ነይሩ ኸውን Mycket saker kan ha tagit er frimodighet. ሕጂ ግን ናይ ከረን መብራህቲ ክትኮኑ ኢኹም Men nu ska ni vara en stad som lyser på bergen. ሕጂ ግና ከምታ ኣብ ከረን ዘላ ዘይትኸወል ከተማ ህይወትኩም ካብ ምብራሃ ዝተላዕለ ከዋሊኹም ምኽዋልኩም ክስእን እዩ Så nu kommer det vara så som staden som ligger på bergen, att ett liv kommer vara på bergen där det inte kan täckas av mörkret. ስለዚ ካብ ፍርሒ ወፂኹም ክትበሩ ኢኹም Så ni kommer ta ut er från rädsla och börja lysa. ካብ ጥርጥር ወፂኹም ክትበሩ ኢኹም Ni kommer ta ut er från tvivel och börja lysa. ካብ ጭንቀት ወፂኹም ክትበሩ ኢኹም Ni kommer ta ut er från all stress och oro och börja lysa. እዞም ነገራት ደልዮም ክስኡንኹም እዮም Och alla de här sakerna kommer söka er, men de kommer inte finna er. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ከምዚ ኢሉ ዮሐንስ ሓደ ብርሃንኩም ኢሉ ብርሃን ኣብ ጸልማት የብርህ ኢሉ ጸልማት ግናሲ ክሕዞ ኣይከኣለን ኢሉ ዮሐንስ ሓደ 5 I Johannes 1:5 står det att ljuset ska lysa över er och mörkret kommer inte övervinna det. ሪኹም ጸልማት ክሳብ ድጸልመተይ ጸልምት ብርሃን ተዳኣ በርሂሉ ግን እቲ ጸልማት ነቲ ብርሃን ክሕዞ ኣይከኣለን እዩ Så oavsett hur mörkt en situation är, så fort ljuset kommer så kommer det inte ha makt. እንታይ እዩ ክሳብ ሕጂ ክሕዞኩም ጸኒሑ Vad är det som har hållit er tills idag? ብጥዕና ዲኹም ክትሓዙ ጸኒሕኩም Är det hälsa, sjukdomar? ብቁጠባ ዲኹም ክትሓዙ ጸኒሕኩም Är det genom ekonomiska situationer? ኣብ ሓዳርኩም ዲ ዝኾነ ነገር ከሸግረኩም ጸኒሑ Är det äktenskapen som ni kämpat med? ተዛረቡ ዝወርሒ እዚ Så tala den här månaden. ቃል መጺለ ይበሉ Säg jag har tagit emot ett ord. ኣብ በረኽቲ ዝበርህሉ ወርሒ ይበሉ Det är en månad där jag lyser på höjderna. ሒዝኩም ድጸንሐ መሓዝኩም ክስእን እዩ Och allt som har hållit er kommer inte ha någon makt längre. ምብራህኩም ንጸልማት ካብ ዙርያኹም ክሰጉ እዩ Och ert ljus kommer ta bort all mörker från runt omkring er. ከምቲ ካሌብ ሃበኒ ንዓይ ዝከረን ዝበለ Så som Kaleb sa, ge mig det här bergen. ኣብኡ ዘለዉ ድማ ኩሎም ክሰጎም እዩ ከም ዝበለ Så som han sa, ge mig den här staden så ska jag ta bort alla som är där. በረኽትኩም ካብ ምብራህኩም ዝተላዕለ ክቆጻጸር ዝጸንሐ ማንም ናይ ጸልማት ሓይሊ ክሰግዎ ኢኹም Och från det ljuset som kommer lysa upp över er så kommer ni ta platsen över allt. ወርሒ 12 በዚ ቃል እዚ ዕፅዋ Så stäng det här året, den här månaden genom det här ordet. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.